På Lack-Olle så började vi med 3D-printning när vi skulle ställa ut på en mässa i Jönköping. Där vi bad om förslag och offert på hållare för att visa upp våra verktyg. Så vi bad om hållare i akrylplast från 2 olika företag. När vi fick priset på de här hållarna så insåg vi ganska fort att vi skulle kunna 3D-printa de här själva. Och efter det så har 3D-printing bara växt på företaget. Vi gör idag en otrolig mängd olika anpassade detaljer som funkar perfekt för oss och vår verksamhet. Och har nu även börjat utforska att printa kunddetaljer och ta in förslag från kunder och göra detaljer åt dem. På Lack-Olle är vi specialister på skärande verktyg för metallbearbetning. Vi designar och tillverkar alla verktyg själva här i Trollhättan. Någonting som är vanligt och vi ofta får frågan på ifrån våra kunder är specialanpassade verktyg, helt efter deras utformning och önskemål. Här har vi gjort en speciallösning för att funka för oss och vår hantering av de skivpaket vi använder. Så då kunde vi 3D-printa en ram och sen har vi tagit fram anpassade hållare för varje låda för att möta formen på skivpaketen. Det vi printar mest för vår egen del, det är hållare och fixturer för att organisera eller förbättra någonting. De olika materialen vi använder är främst PETG Pro Matte, en del TPU matt även där. Vi har nu även börjat samarbeta med ett par av våra kunder och 3D-printar åt dem. Så här har vi gjort en block för att förvara verktyg på ett säkert och bra sätt. Detta blocket utsätts för vatten som är 70 grader varmt och med tvättkemikalier för att tvätta rent verktygen. Och håller väldigt bra. Kunden är väldigt nöjd. Här har vi också kunnat anpassa geometrin i botten på hålet för att avrinningen av vatten ska bli så bra som möjligt. Det var någonting kunden hade problem med innan, det var borrat hål. Då vi inte har några egna fräsmaskiner så har 3D-printing öppnat för möjligheten att tillverka detaljer på ett helt annat sätt än vi kan göra utan det. Kostnaden för att köpa en 3D-printer jämfört med att köpa en svarv eller en fräs är ju jättestor skillnad på. Men även då att inköpa material, filament kontra ett stort plastblock där när du 3D-printar använder du den plasten du behöver. Du subtraherar aldrig någonting. Så det har gjort enorma möjligheter för vårt företag att kunna tillverka de här förbättringarna som vi gör runt om i hela verksamheten.